Nu, så, hej! Vad heter ni för någonting? Madicken. Vad heter den lilla då? Elisabeth. Nähä. Mm. Ska ni sjunga någonting? Mm. Ja? Mm. Får höra då? Piletta, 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 pille, piletta, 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 pille, piletta, pille, piletta, pille, piletta, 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 Oj, vad fint. Men du, Madicken, den lilla där, Elisabeth, inte hon, är hon ledsen? Va? Ja, Varför då? hon ville ha mina skor. Ja, va? Men hon har ju skor hon också. Sandaler. Ja, men hennes sandaler är jättefin också. Mm. Och stråhatt och allting. Ska du vinka? Agnes. Är du trött, Agnes? Vill du gå och lägga dig? Agnes. Du kan vara lite glad. Inte alls. Bara arg. Oj. Ska vi säga godnatt då? Ja? Oh. Det var fint. Det var fint. Oj, vad fint. Ja. Ska ni sjunga något mer? Va? Ska inte du sjunga? Ska Ellen sjunga något mer?